Ja, ska vi köra igång? Mm. Hej och välkomna till denna inspirationsföreläsning som vi håller här från Gästernas fotbollsförbund tillsammans med RFC Gävleborg. Vi har bjudit in till den här verksamheten just utifrån den här kvällen för att den vanliga spelarutbildningsverksamheten i Estland är pausad på grund av coronaepidemin. Och vi vill därför erbjuda lite inspiration till spelare och ledare och andra intresserade i distriktet. I kväll är en föreläsning med Elinor Johansson och Kim Sundlöv som är lite mer kopplad till flick- och damfotboll. Och imorgon så är det samma tid, då är det Erik Larsson, lite mer kopplad till pojksidan. Självklart får man med på båda två. Lite grann bara, det står i chatten att ni gärna får ställa frågor som vi kommer försöka besvara under tiden, framförallt på slutet, beroende på tid. Och hålla mickarna avstängda och videokameran eller ja, videokameran avstängd också så det inte laggar på det som ska göras. Så, då tänker jag att vi kör igång. Välkomna! Och så vill jag presentera Elinor Johansson och Kim Sundlöv. Välkomna hit! Tack så mycket! Tack! Hej allihopa! Kul. Förresten kul att vara här. Vilket bra initiativ från er från förbundet. Jag heter Elinor Johansson. Jag är 26 år gammal. Jag är faktiskt inte född här i Gästrikland. Jag föddes i Stockholm. Men flyttade hit till Kungsgården när jag var 8 år gammal. Tillsammans med min familj, min mamma och pappa. Började spela tillsammans med killarna i Kungsgården som då hette AIK KSK. När jag var 12 år gammal så började jag min resa in och började spela med flickor. Började då i Stensätra IF. Spelade i Stensätra fram till gymnasiet. På gymnasiet så ville jag testa och byta miljö så jag flyttade till Stockholm. Började där i AIKs flickakademi. Var där ett år, flyttade sedan hem igen. Började gymnasiet i Sandviken och började då spela i IK Huge här i Gävle. Efter ett antal år i IK Huge så gick jag vidare och flyttade till Sundsvall. Där spelade jag 2 säsonger i Elitettan för att sen flytta till Stockholm där jag nu fortfarande bor. Jag flyttade till Stockholm, började spela fotboll i Hammarby. Fick även vara med och uppleva att vinna, eller inte vinna, kom 2 i Elitettan och gå upp till Damallsvenskan med Hammarby. Men inför år så är jag ny i Älvsjö AIK som nu är i Elitettan. Bara lite kort om mig. Ja, jag tycker också att det är ett jättebra initiativ och kul att få vara här. Jag heter Kim Sundlöv, är 30 år. Jag är född och uppvuxen i Gästrikland i Sandviken. Jag spelade i Stensätra fram till jag var 18 år. Sen bytte jag lag och spelade i IFK Gävle 1 år. Sen flyttade jag till Sundsvall. Spelade där i 4 år. Sen så tog jag 1 år på Åland. Flyttade till Mariehamn. Spelade en säsong i Åland United. Och sen flyttade jag till Stockholm. Och där har jag nu spelat i Djurgården i 6 år. Men för 2 år sedan så drog jag främre korsbandet. Och sen har det varit en lång väg tillbaka. Och i somras så flyttade jag hem för en sväng i alla fall. Och spelade med Sandviken i höstas. Intressant, intressant. Välkomna som sagt var. Har vi fått en inblick på vilka tjejerna är. Och då vill jag börja med att ställa frågan. Varför började ni spela fotboll en gång i tiden? Vad var det som lockade till det? Vem vill börja? Jag säger att jag är uppvuxen i Sandviken. Jag är nästan uppvuxen på Skogsvallen. Stensätra IFs hemmaplan. Mamma var spelande tränare när jag var liten. Så jag var med där väldigt ofta. Sen generellt, min familj är ju väldigt sportintresserad. Men det var mycket genom det att man var i den miljön. Sen tyckte jag att det var fantastiskt kul med fotboll. Hur gammal var du när du började spela? Börja spela i ett lag då kanske jag var 6-7. Men jag tror att jag var med på Stensätras fotbollsskola där första gången jag var 5.
Och där är vi lite olika. Du har haft dina föräldrar som är väldigt engagerade. Jag personligen har haft två föräldrar som aldrig har idrottat i princip. Jag själv hittade till fotbollen eller idrotten generellt via skolan och via mina kompisar. Spelade väldigt mycket fotboll med killarna på rasten och så vidare. Då jag bodde i Stockholm tills jag var 8 år så började jag även spela i Aspudden, hette det, en förening i Stockholm med killaget. När jag flyttade till Kungsgården så fortsatte jag spela med killaget i Kungsgården och sen gick vidare till Sandviken och spelade där som sagt. Men det var egentligen på grund av kompisar och på grund av att drivet att vilja idrotta och komma in på den vägen. Liksom så. Ja. Men sen en utmaning som var för mig i fotbollen när jag då bodde i Kungsgården och var yngre var också att dels var det ganska stora avstånd med idrotten och ta sig mellan Kungsgården och Sandviken. Så det krävde ju ändå ett enormt engagemang av mina föräldrar som de även har gjort, även fast de inte har haft det här idrottsintresset. Men det är tack vare dem ändå som jag också har klarat av att idrotta. Ja. Mm. När bytte du från Stensätra? Som jag nämnde inledningsvis där så jag spelade i Stensätra fram till gymnasiet. När jag började, det var egentligen så, jag höll på med många olika typer av idrotter i min uppväxt. Fotbollen var väl den som jag alltid har tyckt varit extra rolig. Men jag höll på med allt från innebandy, bandy, brottning, dans, gymnastik och så vidare. Och kunde väl inte riktigt välja idrott. Så det blev att när man kom mot gymnasieålder så blev det att jag kände också en ganska stor press runt omkring. Det var lite mer kopplat mot distriktslagen. Det var också många tränare som nämnde för mig att när ska du välja idrott? För om du ska bli bra på en idrott så behöver du välja idrott. Och att de började tycka att jag började komma upp i en ålder att det är ovanligt att hålla på med så pass många idrotter. Mina föräldrar har aldrig riktigt tryck på det. Men det kom även tryck från kompisar och kompisars föräldrar. Som började liksom ställa mycket frågor. Att när ska du börja idrotta? Eller liksom fokusera på en. Så att jag kände väl dels en liten press där. Men sen också själv så var jag väldigt taggad. Och skulle vilja testa att bara satsa på fotbollen. Så att då valde jag att flytta under gymnasiet. Och flytta dels själv. Och allt vad det innebär med att bo själv, städa, diska, laga mat och vad det nu kan vara. Till att också vilja prestera på fotbollsplanen. Att gå in och träna 8 pass i veckan fotboll när du är 16 år. Men också att prestera på match men också prestera i skolan. Och under min gymnasietid till en början gick det väldigt bra. Och jag presterade väldigt bra i skolan. Jag presterade väldigt bra på fotbollen och så vidare. Men efter en periodstid där så började jag tycka fotbollen var tråkig. Så jag tog faktiskt steget och flyttade hem efter 1 år i Stockholm. Får jag ställa en fråga? Ja. Varför tror du att du började tycka fotbollen var tråkig? Kan du se någon anledning till varför? Ja, jag har faktiskt reflekterat lite kring det nu på senare dagar. Och en påverkan var nog just den här pressen på mig själv att jag vill prestera väldigt bra och att prestera väldigt bra på fotbollsplanen när det också är väldigt mycket runt omkring, dels att jag också vill prestera i skolan men också med att planera hela livet med diska, ställa mat, laga mat och så vidare. Jag tror inte jag riktigt var redo för det just jag när jag var 16. Vissa kanske är det, men jag var inte riktigt redo. Sen en till liksom påverkan där skulle jag också säga att det var mina ledare. Det var de tillät heller inte, de hade inte det här klimatet att tänka på spelarens bästa utan det var väldigt mycket elitnivå och du är där för att du ska bli bra. Vilket jag älskade att träna så det var inte det att jag inte där. Men man kanske inte alltid tänkte på, är min upplevelse i alla fall, på mitt välmående. Så att det var människan många. Bakom som är... Exakt, människan bakom. Så jag valde att flytta hem vilket jag nu i efterhand är jättetacksam och glad över att jag gjorde för att det gjorde att jag flyttade hem till Sandviken, började spela på fotbollsgymnasiet på Bessemerskolan tillsammans med killarna och började kombinera 2 idrotter igen. Så jag började spela innebandy och fotboll igen vilket också ledde till att jag fick tillbaka glädjen till idrotten. Och hade jag inte gjort det då tror jag faktiskt att jag hade slutat spela fotboll. Och då hade jag inte suttit här och faktiskt var 26 år och fortfarande kunna spela fotboll och bara liksom få bättre och bättre förutsättningar för den utvecklingen som faktiskt sker inom fotbollen just nu.
Men lite, där var min resa till. Men hur såg det ut för dig på gymnasiet just? Jag var ju skadad, eller alltså jag fick ju min första skada ganska tidigt. Drog främre korsbandet när jag skulle fylla 15. Jag ville gå fotbollsgymnasiet. Jag vet att min mamma var väldigt anti. Hon tyckte att det var en för stor risk att man skulle tröttna. Lite det du är inne på. Men jag har för mig att jag sökte, men jag kom inte in. Sen kan jag ju nu så här efterhand skylla på att ja, men jag var skadad. Men jag vet inte, det kanske inte bara var därför jag inte kom in. Var det här i Gästrikland, Lävle du sökte? Eller Gästrikland, eller sökte du runt om? Nej, jag sökte bara Västerås. Ja, yes. Gjorde jag. Men sen, jag gick ett gymnasium som var väldigt fokuserad på att vara i skolan väldigt mycket och plugga väldigt mycket. Ja, under den här tiden, alltså fotbollen har liksom alltid gått först på något sätt, men under den här tiden så var det väldigt mycket annat också. Det var den här korsbandsskadan och det var en rehabtid. När jag drog korsbandet så visste jag faktiskt inte ens vad ett främre korsband var för något. Jag fick en chock. Och sen så drog jag det igen 2 år senare. Ungefär 2 år senare. Och det var under gymnasietiden. Så att, ja. Vad skulle du ha, liksom, vad gjorde att du tog det ändå tillbaka? Du är inne på att det är andra gången som du drar korsbandet under gymnasietiden. Som är ganska... Första skadan, då var det verkligen bara, det fanns inget annat. Det fanns inga alternativ på att inte ta sig tillbaka. Fotboll var det bästa, är det bästa, jag vet. Så att det var bara att lyssna och göra exakt det som de sa. Och sen alltså, jag hade väl, alltså tur och otur, jag gjorde illa mig så att jag kunde nere i, alltså när jag var iväg med distriktslaget. Så jag fick väldigt bra hjälp. Fick operera mig i Stockholm av en specialist. Och det har jag också så här, i efterhand tänkt att det är ju också egentligen bara tur att jag fick den kontakten eller hjälpen den vägen. Sen har jag också alltså haft lite hjälp genom att pappa jobbat inom idrotten. Så det har hjälpt väldigt mycket. Men alltså när jag gjorde det med första gången så fanns liksom inget annat. Det var bara, det ska gå så fort som möjligt som jag är tillbaka på planen igen. En fråga som är kopplad till det ni pratar om nu, det är just det här med skolgången och prestation och skolarbete. Och det handlar väldigt mycket om att man ska prestera. Finns det väl någon form av norm i vårt samhälle? Men kopplingen till det som då finns på förbundsnivå, den distriktslagsverksamhet som fanns när ni spelade, som idag heter spelarutbildningsverksamhet. Lite kort bara, nu vet jag Kim att det var i Halmstad med distriktslaget som din första skada kom. Vilket inte kanske är den bästa, vad ska jag säga, största grejen med distriktslagsverksamheten. Men kort bara, var den positiv eller vad fanns det för olika sidor av den som ni kan se? Vem vill börja? Jag kan börja. Alltså min tid under distriktslaget, det var ju också, jag var inne i en period där det var väldigt mycket olika typer av idrotter. Och det blev att distriktslaget blev liksom ytterligare nivå av motivation till att vilja bli ännu bättre på fotboll. Det blev en liksom inre drivkraft att jag fick en liksom jämförelse med andra barn och ungdomar som ligger väldigt långt fram i fotbollskunskap i den åldern på det sättet. Och kunde liksom ha en liten morot att jämföra mig med, eller en väldigt stor liksom utmaning. Men också tror jag den perioden som jag insåg att det sker extremt mycket just nu med just fotboll för tjejer. Att jag tror att i framtiden kommer vi kunna leva på fotboll. För om jag jämför, jag är lite avundsjuk på alla barn och ungdomar som växer upp just nu med mycket förebilder. Du kan se mycket fotboll i olika former som man inte riktigt kunde när vi var små. Jag kommer ihåg mitt första minne och min första idol, det är när Marta är på en radiointervju. Liksom. Och då är ändå inte jag så gammal, men ändå att jag inte liksom kunde se idrott på samma sätt. Så att, det här distriktslaget blev väl för mig någonting att första gången komma in och se landslag. Första gången att komma in att liksom få den professionaliteten eller man ska säga. Så att, för mig blev det väldigt positivt. En liksom drivkraft. Nej, alltså min upplevelse också, så borttaget då att jag får min första långtidsskada.
är väldigt positiv. Men jag har också tänkt på det här med att det är inte jättemånga som man alltså spelade med under distriktslagstiden som fortfarande spelar nu. Och att det är liksom i sig så här många år efter, jag är ännu äldre än vad du är, så liksom det, distriktslagstiden för mig, ja, det var en positiv upplevelse bortsett från skadan, men att det i sig inte avgör liksom hur det ska gå i karriären sen. För det är så mycket annat och det tog mig flera år efter, alltså även om jag alltid har satsat och velat allt med fotbollen, så är det liksom tog liksom kanske tills jag var strax efter 20 när det liksom väl hände någonting. Så det man, sammanfattningen av det fanns en del av det som var positivt, men också det är inte kört om man inte kommer med i någon första landslagstrupp eller ens kommer med till en distriktslagsverksamhet, utan, eller ett distriktslag som det kallas i den gamla tiden. Nu har den förändrat väldigt mycket, ja, verksamheten sen ni höll på. Men det, jag tror det är en viktig bit att lyfta fram, att det är en liten del av den utvecklingen som finns. Och att det ligger på, jag vet att du ändå drog det innan här, så att prata om hur du planerade att kunna hålla på med idrott i Sandviken med en cykel stod på ett ställe där du cyklade mellan olika träningar, kopplat till dig, Kim, som kanske fick mer hjälp av dina föräldrar. Att det kanske bygger mer på den inre passionen och drivet än att just när man är ung är som bäst. Om ni förstår det, jag tänker. Exakt. Ja, det var en passus bara. Men om vi ändå var lite där och pratade både om gymnasium och vi pratade om, jag vet också att du flyttade till Sundsvall direkt efter gymnasiet, men egentligen inte för fotbollen, men det blev liksom kombination fotbollsstudier. Hur såg det ut? Ja, det här har vi pratat om lite innan. Och jag är lite så här, alltså jag är jätteglad över att jag flyttade till Sundsvall. Men jag flyttade ju dit för studier. Alltså det var för att jag ville plugga vidare efter gymnasiet. Och jag kan inte riktigt förstå nu hur jag tänkte. För att egentligen, så som jag alltid har varit med att liksom sagt nej till att åka utomlands med familjen när jag var typ 13-14 för att jag hade match. Till att jag liksom, nej, men jag flyttar mitt under säsongen. Så jag var, nu gick det jättebra. Tränaren kände den som tränade ett av lagerna i Sundsvall, så jag kunde träna med dem. Men komma hem och spela matcher så att liksom jag kunde avsluta säsongen på ett bra sätt. Och sen blev det ju en väldigt bra övergång för SDFF då, Sundsvalls, laget i Sundsvall. De spelade även i en division högre. Men jag spelade i division 2 som är nuvarande division 1. Och så spelade ju Sundsvall i, ja, dåvarande norrättan som nu är elitettan. Så det blev liksom ett steg i min karriär. Fast syftet med att jag flyttade var att plugga. Och vad pluggade du då? Jag pluggade kriminologprogrammet. Gjorde jag. Treårigt. Ja, för det kom in lite på, jag tror vi såg att vi fick en fråga här. Och där står det just, vad pluggade ni? Och vad jobbar ni med och hur kombinerar ni detta och elitsatsning? Ja, gymnasiet så gick jag på Göranssonska skolan. Var ju typ, när jag gick där, nu vet jag att det är lite annat. Men vi gick ju i skolan, alltså 28 till 25 varje dag. Hade lite mindre lov. Men det gick jättebra att kombinera med fotbollen. Jag tränade och gick i skolan. Sen har jag alltid i stort sett kombinerat fotbollen med jobb eller studier. Och det har alltid funkat. Mitt nuvarande jobb som jag haft under den tiden jag spelade i Djurgården, så kan jag säga att rektorn på den skolan jag jobbat på är djurgårdare. Vilket har underlättat för mig. Så hon har varit jättetillmötesgående, så jag liksom har kunnat kombinera jobb och fotboll på ett väldigt bra sätt. Jag gick samhällslinjen med inriktning beteendevetenskap, alltså när jag gick på gymnasiet. Sen vidare efter gymnasiet så har jag både, jag har inte studerat program vidare, jag har gått lite kurser och sådär. Men annars har jag hela tiden jobbat i kombination med när jag har satsat på fotbollen. Så att det började egentligen med efter gymnasiet att jag kom in och började arbeta inom skolans värld. I kombination med att hålla på med både innebandy och fotboll. Och försöka pussla ihop livet.
Sen vi är egentligen här vid Gästriklands fotbollsförbund av lite ideella uppdrag. Ni har satt på ett möte med Urban bland annat för att prata och diskutera hur vi kan få fler flickor att börja spela fotboll i Gästrikland. Det här är nu 6 år sedan, så kom jag in och fick en tjänst sen lite längre in, längre fram via Gästriklands, nej, Gävleborgs idrottsförbund heter det nu. Det hette annorlunda tidigare. Så att jag hela, där fick jag min fot in i att börja jobba med idrott för att också vara involverad i idrotten så pass mycket som jag har varit. Och sen har jag, där jag har flyttat för att spela fotboll har också styrts av att jag har fått jobb som jag har trivts med och kunnat utvecklas inom också. Så när jag flyttade till Sundsvall sen efter jag hade spelat i IK Huge så började jag jobba där på Västernorrlands idrottsförbund och kunde kombinera elitsatsning på idrott genom att också jobba med idrott. Och som du sa, att din rektor var djurgårdare, så att jag också har jobbat med idrott har varit en stor förståelse i att ibland missa jobb för att man har träning eller att man kanske inte kan jobba alla helger jämt för att man har matcher och så vidare. Så att det har varit en väldigt tillåtande miljö i den idrott, eller i det arbete jag har varit i. Mm. Ja. Framförallt du, Elinor, har berättat att du håller på med andra idrotter. Har du också dubbelidrottat, Kim? Eller har det varit fotboll för 100 år? Det har varit fotbollen har alltid gått först. Mm. Nästan oavsett ålder. Pappa försökte ju få mig att hålla på med någon slags ishockey där med skridskor på fötterna och sådär. Men det var väl inte jag jätteintresserad av. Men jag höll på med gymnastik. Ja. Sen har jag testat spela så här, lite handboll, kanske innebandy. Men innebandy var verkligen inte min grej. Det här med klubba var... Sen har jag spelat bowling. Mm-hmm. För det är en intressant fråga som jag bara skulle vilja lyfta in i sammanhanget, och då blir det mycket nu eller nu den här frågan, men i Gästrikland så jobbar vi ju så många år tillbaka tillsammans med idrottsförbundet med någonting som kallas för samsyn, och det är ju någonting som i ledarspråk och jag tror även på spelarnivå så liksom det känns lite uttjatat med samsyn, men själva innebörden handlar ju om att sätta barn och ungdomar i centrum och låta dem på något vis ge dem en möjlighet att få välja och hålla på med det de vill hålla på med. Hur lyckades båda ni egentligen, men framförallt du, Elinor, hur fick du ihop det? Alltså, jag skulle vilja lyfta vikten av ledarskap någonstans. Mm. Vad säger ni? Alltså, hur ska ledare och hur ska jag som spelare få fram att det här är viktigt för mig? Mm. Hur gör man? Faktiskt när vi är inne på det just nu så har jag faktiskt också spelat lite futsal i högsta ligan i kombination med, det är någonting som jag inte ens har sagt till dig, men i kombination med att spela också i Älvsjö AIK. Spelade för bland annat SM-kval nu i helgen här med futsalen för att jag har haft en bra dialog med min ledare. Men om jag kopplar tillbaka det under tiden när jag spelade här i med innebandy och fotboll, så skulle jag säga att det hade inte gått om det inte var så att ledarna faktiskt accepterade att jag höll på med två idrotter. Och där hade jag en extremt bra ledare på innebandyn som tillät mig att det är okej att jag kommer bara en timme på träningarna. För han vet, och skapade ett väldigt positivt klimat i gruppen att det... Så här, Elinor är och tränar fotboll 1,5 timme innan. Det är okej att hon missar första halvtimmen på träningspasset för att annars får inte hon ihop det. Och att hon tränar ändå mer då än vad de andra gör i laget fast det blir på två olika idrotter. Så att, hade inte ledarna haft den liksom acceptansen och sagt att det är okej, då hade det ju inte gått, för att då hade det krockat. Så att, enorm vikt och en stor eloge till min ledare. Speciellt min ledare innebandyn som jag hade just då. För att det var den som oftast blev att den touchade lite grann för att få det att funka. Så. Jag vet inte om du har någon erfarenhet av om just de här delarna? Nej, alltså jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket det krockade. Jag tror att jag säkert sen jag kanske gick i 7-8 så jag nog bara spelat fotboll egentligen. Och då har det bara varit ett lag från den åldern som jag har behövt tagit hänsyn till. Men jag tänker bara så generellt, det viktigaste är att lite det som du var inne på, att man tänker på människan bakom spelaren. Vad mår spelaren bäst av? Alltså vad mår människan bäst av? Är det, alltså kan man ha den öppna dialogen och säga okej, men
du kanske behöver i den här åldern, den här tiden med den nivån du själv säger att du vill till, så behöver du kanske träna 4 gånger i veckan. Löser man det med 3 fotbollspass, 1 pass av något annat, och man fortfarande liksom känner att det är, att man kan få det att funka, så är väl det jättebra. För det gynnar ju, alltså vi har ju pratat jättemycket om det, mår man bra så presterar man bättre. Mm. Exakt. Och en övergång där så såg jag också att vi har fått en till fråga. Hur många pass tränar ni en normal vecka under uppbyggnadssäsongen? Vad innehåller passen? Pratar vi när man har liksom... när man var yngre eller när man är i... jag tror att det handlar om nu. Mm. Och det kan väl... Men vi kommer ju komma tillbaka och lite längre fram beroende på när ni kommer in till kanske er elitsida. Vi har inte kommit till den. Vi kommer tillbaka till den frågan tycker jag. Så. Och det, vi kommer väl in på det lite nu också. För att det är just, jag tänker att ställa just till dig sen när du väl har kommit upp på elitnivå. Vad är liksom, om man plockar ut lite av de häftigare upplevelserna man har fått gjort. Du har gjort väldigt mycket. Ja, det vet jag inte. Alltså en sån här, ska man säga, är på ett sätt säkert så här löjlig sak, men en sak som ändå var häftigt, det var första gången man flög till en bortamatch. Och det var ju under Sundsvallstiden, för jag är så gammal, så jag var med när man, alltså från när man gick över från norrättan till elitettan. Så att när man gjorde liksom den näst högsta serien till rikstäckande. Och det är första gången tror jag som jag liksom får flyga till en bortamatch. Vilka flög ni? Vilka skulle ni spela mot då? Ja, då flög vi ner till Skåne. Men vi tog nattåget hem, så att det var lite så här. Men när man var upp där och nosade i alla fall. Och sen var det liksom första gången som jag egentligen flyttade och gjorde den här, vad ska man säga, min egna elitsatsning på fotbollen. Det var ju när jag flyttade till Mariehamn. Och det, alltså hela den grejen, alltså med att, ja, jag behövde jobba lite grann, men det var ju extremt mycket fokus på bara fotboll. Och då kunde det liksom vara 2 teknikpass i veckan, alltså på förmiddagen, och man skulle försöka få in 2 egna gympass, och sen så var det 4 eller 5 gemensamma träningar i veckan, och så plus match liksom. Det var häftigt. Och sen så spelade vi kval till Champions League nere i Sarajevo. Det var också en häftig upplevelse. Annars är det ju när vi gick upp med Djurgården. Det kan ju du, du har gjort samma sak fast i Hammarby. Det var häftigt. En till sån här, ja, men när man fick spela med sitt namn på ryggen. Debuten i Damallsvenskan. Och sen liksom att få vara med på den resan. Alltså, där är vi pratar jättemycket om. Liksom, det händer så mycket inom damfotbollen. Det tar tid. Ibland är det frustrerande hur lång tid det tar med att det ska liksom bli förändringar och bättre förutsättningar och allting. Men alltså, det har hänt jättemycket. Och det har varit häftigt att liksom varit med. Från jag gick till, eller kom till Djurgården, så jobbade jag heltid. Och ja, på slutet, och framförallt innan min sista skada, så liksom jag kunde jobba 50%. Det var morgonpass, oftast 2 gånger i veckan. Egna gympass. Och man hade liksom också en fritid för första gången nästan. Där man liksom hade kvällar, för vi tränade vid 3:30. Mm. Så man var liksom hemma till 6. Det tror jag. Jag kan verkligen så här intyga det du säger. Bara en sån här som vissa kanske tycker är en så här basic grej. Men bara att få första gången att få namnet på din rygg. Alltså här, du får inför säsongen ditt nummer, ditt namn. Och så sen efter säsongen får du ta med dig tröjan hem. Liksom, så att du, det är din tröja och det liksom blir en annan prioritet på det. Jag kan också så här, i just Hammarby, då är det också så här... Vi fick otroligt bra förutsättningar. Jag skulle nog kunna jämföra att vi snuddar i alla fall hur herrlagets förutsättningar hade. Allt från
det är också så här basic saker, men så här tips som till er som föreningar som så här kanske sitter och lyssnar, men att allt från att du får två matchtröjor, för att om det spöregnar i halvtid så har du ändå kan ha på dig på, alltså, när du går ut igen. Någonting som jag kanske inte har reflekterat kring i min tidigare klubb, för att du var inte ens på kartan att jag förstår att man kan få en sån förutsättning. Att vi även fast bortamatchen är nära så åker vi ändå gemensam trupp, för att vi är ett lag, vi åker dit gemensamt, vi samlas innan så åker vi till arenan tillsammans. Vi kommer inte en och en till exempel. Och allt utifrån liksom mat, måltider, förutsättningar och så vidare. Så jag skulle också säga så här, när jag kom till miljön i Hammarby så har jag lärt mig otroligt mycket och också på något sätt fått med mig en kravställning som jag tar med mig i framtiden, att så här, det här är saker som fler föreningar kan, som det gäller bara liksom att skapa och försöka jobba för de här förutsättningarna. Jag skulle säga att första gången i Hammarby var första gången som jag också själv kände att nu kan jag bara vara 100% fotbollsspelare. Jag behöver inte engagera mig och involvera mig i saker runt omkring föreningen, utan jag kan bara fokusera på att jag ska bli så bra som möjligt, jag ska prestera så bra som möjligt, och sen så liksom förutsättningar runt omkring kommer. Och man får hjälp på vägen från föreningen. Sen en till sak jag vill lyfta fram från just tiden i Hammarby var att alla fans som finns. Nu är ju både Hammarby och Djurgården två föreningar som har otroligt en så här kultur och fans och många liksom följare på det sättet. Men just fansen i Hammarby, att innan pandemin slog ut, att jag under 2019 blir det då, va? Vad heter det, få uppleva att vi säljer slut på alltså biljetter på kanalplan. Det är 3500, det står kö in på läktaren att få komma in och se matchen. I inmarschsången så står hela läktaren upp på alla sidor med Bajen halsdukar och sjunger just Idag är jag stark. Liksom, jag får nästan rysningar nu. För att det är så här, och det är bara ett så här kvitto på, alltså skulle jag säga, till föreningen och bara hylla föreningen, att ni verkligen jobbar med att ge de här förutsättningarna och bygga profiler på både damsidan och herrsidan och liksom bygga upp karaktärer. Och där vill jag också hylla, jag vet att Sandvikens IF, division 1, mötte Gävle IF derby. Var över 1000 personer för att man också lagt ner ett arbete på att marknadsföra. Tyvärr kunde inte jag vara där för att jag också hade match. Men liksom så här, bara en stor eloge till det, att, liksom, att jobba för det. Sista detaljen kring det här också. Jag måste ändå nämna en till stor grej. Det var även när vi fick Zlatan som vd och han kom ner och körde träningspass med oss. Så att stå och köra kvadde och att han var med på hela passet. Så, där. Så att det var ändå en rolig upplevelse att få ta med sig faktiskt. När man googlar på Elinor Johansson så kommer det fram en bild på Zlatan och Elinor. Ja, det har jag inte ens testat. Den är ganska snygg, den bilden. Så den finns för evigen. Liksom. Ja, den är för evigen. En fråga som är kopplad till era olika delar i karriären. Alltså, har ni agenter? Hur har det gått till att man har gått från Stensätra till Huge, IFK Gävle, vad man nu har varit, och så till Sundsvall och så över till Åland? Alltså, hur går det till för den som inte riktigt vet? Alltså, löser man sig själv på tjejsidan, damsidan, eller hur går det till? Ja, alltså, nu jag skulle säga att för 10 år sedan så var det nog inte riktigt lika vanligt att man hade agenter på damsidan. Nej. Nu skulle jag säga att det är mer och mer vanligt faktiskt. När jag flyttade till Sundsvall, nej, jag hade ingen agent. Inte till Åland heller. Däremot så är det ju folk som man har pratat med som jobbar inom fotbollen som har hjälpt en på vägen. När jag flyttade till Djurgården hade jag inte heller någon agent. Men också liksom andra människor runt omkring som har hjälpt till. Nu har jag varit i kontakt med en agent, ja. Men inte innan. Säger du det någon? Jag skulle säga majoriteten av dem jag spelar med i Hammarby, de har agenter allihop. I Älvsjö som jag är i nu skulle jag säga att det är kanske en tredjedel som har agenter. Jag har inför år också haft kontakt med en agent, men det är mest så här, jag har bollat för att kanske
till ett nästa år kunna gå in med en agent. Men inför i år så skötte jag kontakten helt själv. Och det har liksom via kontakter. Alltså, och att man har gått vidare själv så. Och varför jag ställer frågan är just för att när man kopplar den till spelarutbildning och unga tjejer och unga killar. Så är det, alltså om man tar det gamla där ni båda två har varit i Halmstad till exempel. Och den upplevelsen som finns runt att det har blivit en hype om att man måste ha en agent för att komma vidare i sin fotbollskarriär. Och det beskriver ni ju väldigt tydligt att måste man inte. Utan det handlar om att ha en kanske vuxna runt omkring sig och ett bra kontaktnät på ett annat sätt. Och ett driv så går det ändå. För det finns en bild av att man måste ha det även nere på distriktsnivå. Och det är därför jag vill ställa frågan att jag hoppas att det räcker med att vi har ledare och tränare som ser och vill spelarnas bästa och förmedlar en väg på den vägen. Men visst har det blev väl en skillnad, är det 2-3 år sedan, att man får inte vara agenter som hur som helst i Sverige. Nej, precis, det är licensierade som gäller. Annars så, för det var väl någon på de sidan som fick böter för inte så länge sedan. Ja. Jo, det är reglerat idag. Ja. Men för mig är en intressant fråga att höra er väg. Idag är det ju någon form av att man nästan måste ha. Och jag skulle slå slag för att det måste man inte alls. Framförallt inte på vår nivå i distriktet i Gästrikland. Men där skulle jag ändå kunna ge ett litet tips. För jag vet många som inte haft agenter. För att där är också så här, alltså det krävs mycket mod. Men att så här, ta telefonen och ring. Eller ta telefonen och skriva ett sms. Eller skicka ett mejl om man är intresserad. För att många gånger så kan du få en chans då att komma och provträna. Med ett lag. Att det är inte fel att heller själv kontakta en klubb. Även om man inte har en förälder eller någon tränare. Eller att man känner någon annan som kan hjälpa en in. Så liksom, det är helt okej att också själv ta en kontakt på det sättet. Jag skulle vilja lyfta en fråga som kanske inte är så rolig att svara på. Men den är otroligt viktig. Inom idrotten så pratar vi väldigt mycket om karriärövergångar. Eller kanske positiva och negativa saker som händer i vårt liv. Och där ingår ju skador. Mm. Och kanske att inte få spela och liksom vara petad i situationstecken. Har ni erfarenhet av det? Och om ni nu har det, vi har pratat om Kims skada. En skada. Men alltså, hur hanterar man det? Kan ni ge en bild av vad ni har varit med om? Men framförallt, hur har ni kommit vidare? För det är en intressant fråga tycker jag. Ska jag fortsätta? Börja du så. Ja, men skador som du nämner. Framförallt så har jag haft 3 större skador. Alltså 3 främre korsbandsskador. Jag har väl hanterat dem lite olika. Den sista var det absolut tuffast. Men jag skulle säga grunden är, alltså, hur mycket jag tycker om fotbollen. Alltså det har alltid varit liksom min frizon, alltså min plats där jag har liksom kunnat fått bara fokusera på att vara på planen. Försöka bli så bra som möjligt. Och det drivet har liksom tagit över. Även om det har varit svintufft. För det är, jag tycker i alla fall, det har varit svintufft att inte kunna göra det man liksom mår bäst av, det man vill göra mest av allt. Men sen under de här perioderna som man pratar rent skador, för det är en sak att vara petad, en annan. Och jag tänker, det är klart att det finns likheter i hur man kan hantera det, men de här skadorna har ju varit under mycket, mycket längre tid. Så är det ju att försöka hitta andra saker som man mår bra av under tiden. Alltså under en rehabperiod. Vad finns det för annat som man liksom kan göra? Jag hade tänkt att nu när jag gjorde illa mig sist att jag skulle kunna spela ännu mer golf. Men inte ens det kunde jag göra för att knät har varit så sargat. För jag har saknat själva. Alltså, en sak som har drivit mig så sjukt mycket är ju liksom själva tävlingsmomentet. Att du ska ha möjligheten att vinna. Egentligen. Och det har varit svårt. När jag har varit skadad. Och hitta den på något annat sätt. Men det är väl att försöka göra det. När det är att man liksom kanske inte har fått speltid. Eller det har varit tufft. Man har haft en formsvacka. Så har det väl varit mer att verkligen försöka fokusera på. Vad är det jag själv kan påverka. Jag kommer aldrig kunna påverka tränaren. Vill den spela mig eller inte. Men jag kan påverka
hur jag utvecklas, hur jag sköter allting runt fotbollen. Alltså hur sköter jag kosten, hur sköter jag sömnen, min egna träning. Och hur fokuserar jag på liksom, vad kan jag göra på träningen för att jag hela tiden ska bli bättre. Och sen liksom, ja, lägga fokus på det. Eller något? Ja, jag hade en period i Hammarby just nu som där jag också blev alltså så här, bänkspelare. Och vissa matcher fick jag inte följa med ens på bänken. Vilket var så här, en helt ny upplevelse. Och till en början extremt jobbig. Det var liksom, jag hade nog inte kunnat föreställa mig hur det skulle kännas att bli petad på det sättet. Att få uppleva det och att gå igenom det, men att ändå hitta liksom motivationen till att det är fortfarande kul med fotboll. Och jag ska ge 100% på varje träning ändå. För att jag ska bli en bättre fotbollsspelare, för att ändå ha det drivet. Så har jag känner att jag inför den här säsongen går in extremt mentalt stark på andra sidan. Och har fått med mig väldigt mycket mentalt av att också ha gått igenom den perioden i min karriär. Hur jag tacklade den under tiden, det var ju mycket prata ut om det hemma. För att liksom ha någon att kunna ventilera med. Men sen också, som du var inne på, ventilera med tränarna. Vad ska jag träna på? Vad ska jag fokusera på? Och det skulle jag säga att jag har gjort det. Har jag också känt att även fast jag inte spelar så mycket match, så har jag ju tagit otroliga kliv framåt och känner mig som en mycket bättre fotbollsspelare, även fast jag spelar ganska få matcher under den här säsongen som var. Och det känner jag också ändå så här en klapp på axeln till mig själv, att jag inte bara då säckar ihop och vill sluta, utan att jag ändå känner att jag har blivit en bättre fotbollsspelare även fast jag inte spelar så mycket. Men också liksom jobba med självkänslan, tro på sig själv. Ja. Härligt. Tiden går fort. Vi har ungefär 15 minuter kvar och det finns otroligt mycket frågor. Men jag skulle vilja på något vis summera och liksom sammanfatta någonstans. Att om ni skulle liksom med egna ord kunna liksom beskriva vad betyder fotbollen, vad har den gett er? Om vi börjar alltså hela vägen. Kim, du beskriver tydligt att det liksom vinner och den här delen. Den personifierar ju säkert dig väldigt mycket. Vad har och ger fotbollen dig? Varför är den så viktig för dig? Ja, alltså varför den är så viktig. Egentligen om man rent krasst skulle kolla på det. Vi springer runt och jagar en boll. Alltså, hur dum får man vara? Men det är ju känslan liksom att få spela fotboll och göra det med, alltså i grupp, lagsport. Alltså hålla på med någonting. Med andra människor som tycker om att jaga den här bollen lika mycket som jag gör. Och få göra det tillsammans. Och få drivas av att hela tiden försöka bli bättre. Hur kan man göra det bättre? Och liksom, ja. Sen har det ju, alltså vad fotbollen har gett förutom liksom känslor i kroppen. Så är det liksom alla upplevelser man har fått med fotbollen. Få träffat alla människor. Alltså få lära sig samarbeta med massa olika typer av människor. Man har fått hantera väldigt många olika med- och motgångar, alltså bara fått lärt sig så extremt mycket av det. Sen, ja alltså, hur den är, alltså jag är ju driven så. Det är ju vinna som är, alltså tävlingsmomentet som alltid liksom triggar igång det lilla extra. Så har det alltid varit. Ja. Jag skulle säga också, alltså vänner för livet. Har det verkligen så här, jag hade nog aldrig, som du säger, tagen till platser som man aldrig annars hade kanske varken flyttat till eller besökt på andra olika sätt. Så att gett mig alltså verkligen vänner för livet som jag inte hade fått annars. Men det har också gett mig en karriär i mitt yrke. För hade jag inte spelat fotboll så hade jag inte jobbat med det jag jobbar med idag. Jag tror faktiskt jag inte har nämnt vart jag jobbar, men jag jobbar på Svenska fotbollsförbundet och får jobba med fotboll varje dag. Ett huvudfokus för mig som jag jobbar med dagligen är att få fler flickor att börja spela fotboll. Så utan att jag hade spelat fotboll här i Gästrikland så hade jag inte ens kunnat kanske förstått att jag kan jobba med de här frågorna. Och det är väl också så här öppnat upp att
på något sätt få en förståelse i att fotboll är så mycket mer än också bara det som sker på planen. Att det är så mycket saker runt omkring. Och, ja, men ja. Samhörighet också. Ja. Alltså man, ja. Ja, exakt. Samhörighet också. Men också, just som du säger, just varför man drivs och vill fortsätta. Det är för att man vill bli så bra som möjligt. Jag vill fortfarande se hur bra jag kan bli. Och vill jag fortsätta spela fotboll längre än vad jag gör nu. Eller än vad jag är nu. Så att just det här viljan att vilja bli bättre och vinna varje match. Det är klart att den också är liksom enorm. Mm. Om man ställer den här frågan. Att, och nu får ni försöka gå tillbaka några år liksom, och tänka att jag är inte så gammal som jag är just nu. Men om ni skulle ge tips till dem som sitter och lyssnar. Och så går ni tillbaka till när ni är yngre tonåren, alltså när ni håller på att växa upp och någonstans fotbollen börjar bli viktig för er. Vilket tips skulle ni vilja ge till den tjejen som är där liksom, både för att må bra men också kunna få bli så bra som man vill? Alltså vad var viktigt för er där? Vilka tips skulle ni vilja ge den där tjejen? Mitt första tips är njut av att du är ung fortfarande. Och ta vara på drömmer du om att liksom kunna spela eller leva av att spela fotboll. Så har man alltså så mycket mer förutsättningar för det nu. Än vad som fanns kanske. I alla fall när jag var yngre. Du är i alla fall några år. Fast även när jag. Det finns sådana möjligheter nu. Det kommer krävas extremt mycket också. Men det finns sådana möjligheter. Men om jag hade varit säg 14. Någonstans där. Jag bara tänker ungefär där. Titta på fotboll. Lär av att titta på fotboll. Alltså man kan titta på fotboll i distriktet. Man kan, ja, det finns också väldigt mycket att titta på tv nu. Som det absolut inte fanns förut. Titta och lär av de som är på liksom högsta nivån nu. Titta på dem. Och tycker du att det är sjukt kul med träning. Alltså träna. Så länge det är roligt. För det är alltså någonting som jag alltid haft med mig. Så jag har alltid tyckt att det var kul. Självklart har jag haft alltså, svacker. Liksom, där träning har varit pest och pina. Men liksom, överlag träna har varit kul. Och så länge det är roligt. Så träna. Försök hitta liksom, miljöer där du kan träna. Och ha roligt. Och sätt upp egna mål. Alltid. Alltså, fotboll är en lagsport. Och laget är alltid viktigast. Men även i en lagsport så kan man ha mål med sig själv. Jag vet att vi pratade lite i bilen. Jag sa till exempel att jag hatar konditionsträning. Alltid gjort. Men i liksom, i de delarna. Alltså de sista, inte vet jag, 10 åren jag har hållit på med de här intervallerna under försäsongen. Eller under säsongen eller när det nu än är. När jag är där och på löpandet eller ute och springer så har det alltid varit så här. Ja, men vill du orka ta löpningen i 89:e minuten? Eller vill du inte det? Och då har det varit ganska lätt att motivera sig själv i de lägena. Så hitta egna mål. Alltså vad vill jag med den här träningen? När jag går till träningen och jag ska vara här en och en halv timme. Vad vill jag få ut av den? Ja, men idag vill jag bli bättre på att slå passningar med min vänsterfot. Ja, men fokusera på det. Det kan man göra. Alltså det är inte du som spelare som lägger upp träningen. Men det finns liksom möjligheter i den miljön man är i. Oavsett vart man är. Och hitta egna mål och liksom driva sig själv. Vad säger Lennon? Jag tyckte du sa väldigt, väldigt bra saker, men om jag ska försöka tillägga någonting som du inte nämnde. Så en sak som jag kan känna som jag tror att jag tyckte var ganska läskig när jag var 14. Det var att gå upp och träna med de som är äldre. Eller gå upp och träna med alltså de som är bättre. Och någonstans att när man tränar med de som är bättre så lär man sig så sjukt mycket. Bara av att liksom vara på planen med dem och liksom att ta till sig det och att våga göra det. Men också att i ditt lag och där du är, att som du trycker på, ha kul. Men också liksom tänk på dig själv att må bra. Och är det så att man inte mår bra, om det är någonting i gruppen som ligger eller om det är någonting annat, att så här, våga ta det med tränaren och våga lyfta det, för att det är en lagsport och vi presterar mycket bättre om vi är en bra sammansvetsad grupp och att alla ska trivas i gruppen. Så att liksom
våga lyfta om det finns någonting som ligger och gnager så. Annars ha kul på vägen verkligen. Alltså så. Mm. Du var inne på det nu Eleonora när jag var tjockare, men alltså vuxnas betydelse för ungdomar som växer upp oavsett vilken ålder det är, men liksom i den här åldern när det sker väldigt mycket, ni pratar om det här med skolan och ni pratar om skador som kommer väl, korsband är ju väldigt vanligt på tjejer framförallt, men alltså ledarnas betydelse för eran utveckling i den åldern, alltså kan man säga någonting där, vad var viktigt för er? Du har varit inne på Eleonora att de hade förståelse för att du ville dubbelidrotta. Finns det andra saker som vi kan skicka med till ledarna som sitter och lyssnar? Vad är viktigt? Jag skulle väl, alltså en sak som jag har tänkt på, det är att man ska jobba med gruppen. Alltså verkligen, en sak som jag tycker är jätteviktigt inom fotbollen, det är en lagsport. Man gör det tillsammans. Att man verkligen jobbar med de grunderna och får alla att tänka lika kring det. Om man ska bortse från allt det fotbollstekniska och liksom, den biten. Också för att alla ska trivas. Så till ledare, och skicka med till dem. Se till att era spelare mår bra. Har du något tips till ledarna hur spelarna ska må bra? Om du går till dig själv? Ja, om jag går till mig själv så blir det ju väldigt enkelspåret. Då skulle jag hellre säga att du som ledare har i uppgift att bemöta individerna i laget utifrån där individen är. För alla vi är olika. Mm. Ja. Jag vet inte om du vill. Hon säger alla kloka saker. Ja, hon sa väldigt, väldigt kloka saker. Ja, men nej, men jag tycker, jag hade en tränare, det här är också innebandy, det är också samma tränare. Men ibland kan det vara, tycker jag, liksom så här, man slänger ut sig feedback till gruppen som är väldigt allmän generell, vilket kan vara bra, absolut så. Men att verkligen ge feedback som jag kan ta till mig. Att om jag gjorde en snygg assist, att då lyfta ut, inte bara säga allmänt så här, att det, vilken bra match du gjorde eller vad som helst, utan så här, mer specifikt, vad gjorde jag bra? Vad gjorde jag för aktion som var bra? Så att jag verkligen kan känna och ta till mig att så här, jag gjorde verkligen det där bra. För att jag hade en tränare som var extremt bra på det, vilket också gjorde att jag kände mig väldigt sedd. För att det var att man såg små detaljer i spelet som jag gjorde bra. Och många gånger så, ja, det gav mig extremt mycket. Det gör också att nästa gång så vet jag också att han har sett att jag har gjort den där finten eller gjort den där passningen, och att jag vågar göra den igen. Liksom. Så lite mer specifik beröm har gett mig extremt mycket under min period. Ja, kanon. Jag vet inte, vi har 5 minuter kvar. Har vi några frågor i chatten som vi ska lägga in? Eller har vi svarat på en sista? Så, jag tror att frågan som kom angående träningspass, när man kopplar till elitmiljö. Vad var det stod? Ni har sett lite snett här. Under uppbyggnadssäsongen. Ja. Det är alltså, jag tror inte. Det pratade vi lite om när vi. Jag kan lite kort förklara hur vi har uppbyggt just nu. Vi har en del veckor nu som har varit och framöver där vi har börjat med träningsmatcher, men vi struntar i resultat. Vi är inne i en period som är väldigt tuff. Den är väldigt röd. Både tuffa träningspass och belastningen ligger väldigt högt. Men vi ligger på, får se nu, det är 4 träningspass fotboll och en match i veckan. Sen är det ju bra om man själv får in gympass på det. Men nu är jag i en miljö där alla i laget jobbar eller studerar. Så att det är liksom utifrån de förutsättningarna. Sen är det bra att man får till extra pass på dem om man hinner. Mm. Men du var ju lite inne på hur ni var i Åland tidigare där. Ja, och då alltså Åland, Djurgården lite lika träningsmässigt. Inte helt, men nästan. 1 eller 2 teknikpass, alltså att man har fotbollsträning på förmiddagen. 1 timme ungefär. Sen ska man försöka få in 1 eller 2 egna styrkepass. Och sen säga att det är ungefär i alla fall 4 lagträningar. Gemensamma träningar på eftermiddagarna. Mm. Så plus match. Mm. När det är som mest. Sen har man ju också perioder där det är mycket matcher. Och då är det inte så där mycket träningar. Nej.
Ja, jättebra, jättebra. Som avslutning så liksom ordet fritt så. Är det någonting mer ni vill skjuta med till? Och då tänker jag framförallt till de spelare som sitter och lyssnar på er nu. För någonstans syftet i grund och botten med den här föreläsningen och föreläsningen imorgon med Erik Larsson, det är ju att någonstans inspirera våra ungdomar som sitter lite fast i att man får inte spela matcher, vissa får inte träna. Vi är i en situation som är lite jobbig. Jag skickar med där. Vi är vuxna, vi är ledare som lyssnar, vi får komma på dem själv, men våra ungdomar behöver lite push. Har ni någonting speciellt att trycka in där? Så ni... Träna själv då är min första, om du säger att man inte får träna. Alltså jag har inte tränat med ett lag nästan i stort sett sedan i november. Och ändå tränat allt från 4-5 till 7 gånger i veckan under den här perioden. Det är inte kul. Det är inte dog kul att träna själv när man är var. Och träna i grupp. Men träna själv och hitta, som jag sa lite innan, hitta egna mål. Vad kan jag göra då? Ja, men hittar du ett utegym då nu med tanke på att man kanske helst inte ska gå på gym. Sätt mål mot att jag ska ta mer i benböj om det finns en sån där. Men någonting annat som jag annars vill skicka med är att våga dröm. Om, alltså att fotbollen kan ta dig hur långt som helst. Och våga, vill du så våga ge dig själv chansen att liksom komma dit där du vill vara. Det finns sådana förutsättningar nu, alltså jag är avundsjuk. Önskar att jag var yngre. Men våga och tro på er själva och ha kul, alltså ha roligt. Jag skulle också trycka alltså mycket på att vi håller fortfarande på med fotboll för att vi älskar att spela fotboll och liksom ha kul på vägen. Men just nu när det är en pågående pandemi, exakt, även hur tråkigt det än är att liksom ta sig igenom det, göra egna träningspass som du är inne på. Och vi har ju faktiskt en liten surprise här. För ni som är med här, sen kommer det kunna vara fler som kan vara med och tävla. Vi har nämligen 2 stycken såna här teknikbollar. Som vi kommer lotta ut. Eller ni kommer vara med och tävla om ni vill ha en. Men vi på Gästriklands Instagram sen så kommer vi lägga ut ett inlägg. Och det här kan vara ett så här praktexempel på hur man kan få touch på en boll. Även fast man kan träna hemma. Så. Man kan ju träna inomhus i köket med en sån här. Men jag skulle rekommendera att vara försiktig. Jag skjuter ner en lampa. En gång. Kanske inte alla föräldrar blir. Jag hade flyttat hemifrån då. Men det ligger ut, ni kommer ut information på Insta eller på Facebook beroende på vilket vi känner smidigast. Ja. Ja. Så det håller man koll på där. Yes. Ja, jättebra. Yes. Mm. Då skulle jag vilja tacka Elinor Johansson och Kim Sundlöf för att ni ställde upp. Jätteinspirerande och jättekul att ni ville komma förbi. Jag kommer inte vara med i bild. Det var jag inte då. Vi vill överräcka en gåva ifrån Gästrikland Fotbollsförbund och det är våran bok med bredden till toppen som beskriver Gästrikland Fotbollsförbunds första 100 år. Och där kanske står lite grann ifrån era tidigare föreningar och vilka ni har pysslat med. Kanske känner ni lite folk. Så det vill vi göra, men det blir ingen kram och det blir ingen överlämning. Ni får hämta de här sen. Yes. Jag vill gärna komma tillbaka. Tack. Jag hoppas att ni tycker att det var intressant att lyssna på och att ni har lite inspiration vidare. Stort tack för att ni lyssnade. Och jag hoppas att vi snart kan bara ses ute på planen igen som är det vi vill göra. Ha det gott. Hej. Hej då. Hej då.